Idag så ska vi till skolan. Och jag tänkte att ni kan ju få följa med, så att säga. Så vi drar. Hallå! Hej och tack för att du har tittat. Om du missade dagens video på huvudkanalen så kan du klicka på länken som snart kommer. Jag har ingenting mer att säga nu. Ha det bra. Hej då.